Nu händer det. Oj, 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 titta. Ser ni? Oh, wow, hörni. Nej, men alltså Anders, hur? Jag kan inte fatta liksom att det här är... Det här är vårt. Nej, men jag förstår inte. Ska jag sitta här i? Där kan du ligga och titta ut mot vattnet. Nej. Ja, nej men gud. Okej, så den här ska nu fyllas med vatten, eller? Ja, först ska jag städa den. Ah. Så bort all smuts. Ja. Jag ska fylla med vatten och sen ska kolla pH-värdet. All right. Medan Anders städar det här badet så kan jag lägga in några klipp från när det här badet levererades med en stor kranbil. Välkomna till vloggdag 6 tror jag. Ja, det måste det vara. Kul! All right. Vi mår bra. Hoppas ni också gör det. Den här fick ju Rasmus och Ronja igår. Två stycken såna här. Födelsedagspresent. Och nu har jag fyllt den med vatten. Och så har den fått vara inne i frysen ett par timmar. Ska vi se. Gillar du den? Ja. What? Det är is där i. Kolla, det är is. What? Bortskämda hundar. Då är tanken att ni ska ligga här på era små sängar och äta på den. Tugga på den. Nej. Ja, den är kall. En bra present. Vilken bra present. Medan poolen fylls på med vatten så fortsätter jag med det här lilla växthuset som jag påbörjade igår. Jag insåg ju när jag hade skruvat fast alla de här delarna så insåg jag att jag har skruvat ihop dem fel. Så jag behöver ta bort alla skruvar och skruva tillbaka dem igen, men gud. Åh, de här humlorna. Nu har jag monterat allt glas här runt om och de här stålskenorna överallt och taknocken och sådär. Så nu är det taket kvar, men jag väntar lite grann med det för nu är det dags för lunch. Men vet ni, vi har upptäckt att vi har ju så gult vatten. Oh my god! Men Anders hittade att det finns ett medel som man ska köpa. Vad heter det för någonting? Antiflock. Antiflock, och då blir det kristallklart. Ja. Så Anders sitter och kollar upp ifall man kan köpa det nu, men antagligen inte. Oh, jävla humla! Det är inte något fel på vattnet. Vi har gjort alla prover och tester som man kan göra. Det bara blir så här för att vi har egen brunn och så är det lite olika metaller. Gud vad han är nyfiken. Men det vore ju bra ifall vi kunde hälla i någonting som gör att det ser lite fräschare ut. Nu blir det lunch. Det blir nuggets med majonnäs och ketchup. Jag hoppas att min mage gillar det här nu. Testade ju att göra sötpotatis och morot och palsternacka i ugnen igår och åt. Men nej, min mage den gillade inte riktigt det. Så idag testar vi nuggets. Här är en liten teststicka för att Anders har mätt vårt pH-värde i vattnet bland annat. Mm. Som var högt, men då har han köpt de här. Man kan höja och man kan sänka sitt pH-värde. Och vi hittade sån här clear pool. Så jag ska dra iväg och köpa det efter att jag ätit mina små nuggets. Här. Det är så himla jobbigt och typ psykiskt påfrestande att ha de här problemen med magen. För att det gör typ att man blir rädd för att äta. Man tvekar och jag börjar fundera så här: är det värt att äta eller ska jag... Jag börjar få liksom knäppa tankar kring mat. För att jag är så rädd att få så där fruktansvärt ont. Jag är rädd att behöva kräka sig. Jag är rädd att förstöra resten av dagen. Så är det då värt att äta? Ni vet, det där, det börjar liksom ställa till det för mig. Jag blir lite orolig. Jag måste ta tag i det. Alltså gå till läkare och få mer hjälp.
Hur som helst, nu är vi på väg för att köpa det där medlet som ska göra poolen klar. För att det finns på Biltema som bara ligger 20 minuter bort. Toppen! Här! Där är den! Clear pool! Bra! Det var flera stycken som hostade och nös och snorade och snuvade. Jag hoppas att de bara har pollen, att de inte har någon annan. Ja, ni vet vad. Det är en grej till som jag behöver köpa för att vi ska få bort det där gula. Och det heter Flockuflex någonting. Anders har skickat länk. Och det ska jag köpa på Jule som ligger där. All right. Hello. Hello. Här någonstans. Det är den här. Jag tror det är den här. Got it. Mm. Anders, är det något fel på vårt vatten? Det här kan ju inte vara normalt. Alltså det var inte järn i det. Järn? Det är farligt. Jag undrar om det här som jag har köpt kommer hjälpa. Vi får se. Ja, vi får se. Oh, nej, vad gott. Jag har fått ett paket här från det här företaget som heter Dakarland. När jag var väg och köpte det där medlet till poolen. Vad är det här? Superbröd. Mm. Kombucha som jag älskar. Herregud vad gott. Jag är så sugen på godis. Åh. Just det. Det här är den första veganska färdiga risgrynsgröten som finns att köpa i butik. Och herregud vad gott. Den ska jag testa till frukost imorgon. Durrkorn. Aha, det använder man istället för ris och pasta står det. Ooh, äppelcidervinäger. Oj, oj, oj. Näringsgäst. Åh, den här är så god. Gnocchi. Durra och fullkorn i pasta. Ah, proteinpulver. Gud vad kul att testa. Kolla vad coolt. Bananmjöl. Bananmjöl? Har du hört talas om något? Aldrig hört. Inte jag heller. Vad roligt. Ja, och vet ni, kolla, nu har Anders startat poolen. För nu, ni är rädda för den. Kolla. Och nu hoppas jag jag håller tummarna för att det här medlet som vi nu har köpt ska göra så att inte poolen ser ut så där. Eller vattnet ser ut så där. Vad konstigt det här kändes. Varför det? Ja, men så här, ska jag hålla på och blanda ut den och sen slänga in den där. Åh, oh, den är nästan klar nu. Herregud. Tänk att få den här utspridda hela sig bara för att klippa den. Åh oh, nej! Förstår du att allt det där bajset jag fått på mig? Fy fan! Oh. Vad rädd jag är, det var därför jag var så här rädd. Kolla om det har blivit någon skillnad. Oh, wow! Men gud! Det har gått en timme sedan vi hällde i... Anders! Ah, nej gud, han kommer aldrig höra mig. Kom och kolla på vattnet. Ja, har det blivit bra? Ja, jag tror det. Kommer du ihåg hur det såg ut förut? Ja. Mm, som öl ungefär. Ja, verkligen. Det var ju som öl. Är det jättestor skillnad tror du? Oj! Det är klart nu. Visst är det perfekt? Ja, nu är det klart. Det var ju gult för. Det var nästan rostfärgat. Ja. Gud. Wow. Herregud. Är det varmt? Åh, det börjar bara bli varmare. Nu kanske det är... Åh, jag måste gå och kolla. Tror du att jag kan bada ikväll? Ja, och som det ser ut nu, vad som är det där? Tror du det? Hur många grader ska det vara för att du kan bada? 25. Just nu så står det 16. Nej, det är för kallt. Det är för kallt. Hej allesammans. Klockan är 8 på kvällen. Men 8 på kvällen dagen efter det klippet som ni såg alldeles nyss. För att igår efter det senaste klippet så började jag få så fruktansvärt jävla ont i magen. Och det gjorde ont på ett sätt så jag bara
jag låg och tänkte för mig själv så här att det är nu jag åker in till akuten. Det är nu som någonting gick sönder i magen. För att ni vet, jag har legat och bara haft kramp och legat och skakat i kroppen och det har svartnat för ögonen. Jag har kräkt så jag har runnit så mycket svett, men jag har haft gåshud och jag har helt förlorat kontrollen över kroppen för att så jävla ont. Det skrämmer mig, det här med magproblemen, för att uppenbarligen är det någonting som är fel. Men jag vet inte vem som ska hjälpa mig att ta reda på vad det är som är fel och hur jag ska göra för att få en bättre mage. För att om jag går till vårdcentralen nu, det var ju bara ett par månader sedan jag var där senast och berättade om min magbesvär, och ska de då ta samma blodprov på mig som jag har gjort 20 gånger tidigare, för jag har varit hos, alltså ni vet, jag har haft de här magproblemen sedan jag var tonåring, ska de berätta igen att alla blodprov ser bra ut, och så tar de avföringsprov och säger igen att det inte är något fel. Okej, men vad fan ska jag göra då, för att jag kan inte ha det så här. Det verkar liksom inte spela någon roll längre vad jag äter. Alltså, det är så ologiskt att ena dagen så kan jag till exempel äta en gröt till frukost, havregrynsgröt, och inga problem med magen alls. Nästa dag äter jag samma havregrynsgröt och jag bara kräks och jag ligger och liksom 24 timmar så är jag helt utslagen. Alltså det är helt oregelbundet sådär, så att jag, ja, skitsamma. Just det, i början av vloggveckan så sa jag ju också att jag var så glad över att jag hittat någon läkare som kontaktat mig som skulle börja hjälpa mig med min mage. Nej, men det var ju så här att det var en kille, en läkare som hörde av sig till mig och jag kollade upp hans klinik och allting såg jättebra ut. Han ville hjälpa mig med min mage. Och så var han väldigt angelägen ända från första mejlet om att vi skulle boka in det här första besöket. Jag sa att så här, men gud, jag kan inte för jag är här ute i stugan och hans klinik ligger inne i Stockholm. Men jag kan nästa vecka, och han var så här, nej men vi kan köpa på Skype. Jag har köpt på Skype eller Zoom med jättemånga, och då tänkte jag, men gud, det blir jättebra förvisso. Absolut. Och han var, kan du klockan 10? Jag, oj, nej men gud, klockan 10, nej. Men kanske på fredag, har du någon tid på fredag? Han bara, yes, jag har bokat in det klockan 13:00. Jag tänkte, men gud, han är så angelägen om att hjälpa mig, men samtidigt så var det typ inte utav omtanke, för han var hela tiden low-key lite otrevlig i mejlen, så jag kände så här, det var bara varningsklockor som ringde, och så då frågade jag honom vad det här första besöket kostar, och jag hade ju antagit att det inte kostar någonting, eller kanske 500 kronor eller vad det nu kostar att gå på ett första besök, och så svarade han inte. Och då frågade jag en gång till. Och så ville han inte berätta, utan han sa att det står, all information hittar jag på hemsidan. Så gick jag in på den där hemsidan och leta. Och så till slut i liten text så hittade jag då att det här första besöket skulle kosta 34 900 kronor. Ja, jag bad honom boka av det där besöket direkt. Alltså jag fattar inte. Jag vet inte vad jag ska säga. Alltså det är väl inte scam, det där läkarbesök. Eller läkarkliniken är säkert inte scam. Det är nog bara funktionell medicin som tar överpriser kanske. Jag ska inte uttala mig. Jag tyckte bara att det var helt sjukt att jag ska betala 34 900 kronor för ett Skype-möte med en läkare som jag liksom inte vet någonting om. Skitsamma. Alltså att jag känner lite att jag är tillbaka på ruta ett här med min mage. Och det känns jobbigt. Och det känns också jobbigt att jag märker lite det som jag berättade för er igår. Att jag märker att det här typ börjar facka med min hjärna på så sätt att, som idag till exempel, så har jag känt så här, jag har haft ont i magen nu flera dagar i rad. Jag hade sån jävla helvetesnatt. Jag vägrar ont i magen ikväll. Vad kan jag göra för att undvika att få ont i magen? Ja, men jag undviker att äta. Så då skiter jag i äta, för att jag vägrar ha så där ont igen. Jag tänker inte ligga och vara rädd för att, förlåt, jag blir lite känslosam nu för att åh. Jag tycker att det här är lite läskigt att prata om, för att jag vet ju att jag har en hjärna som har väldigt stort kontrollbehov. Alltså att för mig är det väldigt viktigt med kontroll, för att då känner jag mig trygg och jag måste ha kontroll på allting och sådär. Och jag är bara rädd att jag ska utveckla ett beteende där jag blir rädd för att äta mat. Det kan typ vara ett beteende som sen är svårt att bli av med. Och jag förstår att det verkar som att jag överdriver mycket som gråter nu. Men jag kan liksom inte riktigt behålla mat. Den här veckan till exempel. Jag har inte riktigt kunnat behålla mat. Jag har inte riktigt kunnat sova på nätterna. För att jag har ju varje natt så jävla ont. Det är fram och tillbaka till toan hela tiden. Det är lika att sova inne på toagolvet. Ut, ta frisk luft. In, dricka vatten. In på toa igen. Alltså det är fram och tillbaka hela nätterna.
det gör ju såklart att jag blir skör. Både fysiskt såklart, alltså jag blir trött, jag har ingen energi. Men jag blir också skör mentalt såklart. Alltså att det blir ännu närmare till tårarna och det är ännu svårare att typ fejka ett leende och ja. Usch, ja, mina besvär med min mage är mycket, mycket, mycket värre än vad jag har velat ge sken av här på YouTube. Alltså hela det här året egentligen har ju varit kaos med min mage. Det är skit och det enda jag gör är typ att jag försöker läsa så mycket jag bara kan och jag typ försöker vänta ut det för att det känns som att ingenting jag gör fungerar. Ingenting. Jag vet inte vad jag ska göra så jag sitter typ och försöker vänta ut och det är fan jätte, jätte drygt att så jävla tortyr att inte kunna äta. Nu vet man är skithungrig. Men jag vågar inte. Som idag, jag vågar inte. Men. Min tanke nu, min plan är att jag ska gå och lägga mig. Jag ska sova. Kommer inte ont i magen ikväll. Och i natt, så att i natt kommer jag få en bra nattsömn. Och sen så ses vi imorgon igen med sista vloggen. Och då ska vi bada också. I lilla jacuzzin för att vattnet är helt klart nu och ja, jag ser fram emot det. Vi säger så älsklingar, vi ses imorgon, okej? Okay? Puss. Hejdå.